Hallå där och välkomna till Happy Wheels med mig, Hampus. Det var ett tag sedan jag spelade nu, kan man säga. Jag har haft en paus på min kanal i typ väldigt lång tid, så nu är jag väldigt ringrostig. Vi får be om ursäkt. Nej, ni får ursäkta mig, det var det jag skulle säga. Vi ska se här. Just det, de här har jag kört alla, just det. Vi start from the top. From the browser level. Level browser top. Vi kör väl på newest this week kanske, eller? Eller? Okej, jag läser det som hade börjat, om ni inte gör någonting. Gomez Park 1 av Lama Styler, HD. Oh, jag vaknade nyss, min röst är helt, hej Berge. Das ist mein allerstes Level für dich, I know the Behrheit. Jag kan inte tyska, men oj jäklar, det var högt. Det var högt i mina öron. Okej, jag kör bara cykeln här, för jag vet inte vad det är. Hej buddy, that's my side, now that's level, I don't know what you're talking about, man. Det låter bra. Oj shit, han levde. Eller han var ett fast objekt, det trodde jag inte. Jag trodde han var någon typ av tavla. Men jag, oj shit. Ditt spjut är inte att läka. Shut up. I don't want to talk to you. Okej. Det är väldigt trevlig ställning du har fått där, måste jag säga. Oh shit, inte såna. Såna är inte roliga. Oh. Pull through, man. Pull through. Okej. Ah! Käften. Station 3. Version Ingration. Jag vet inte vad det betyder, men... Ja, den fastnade där. Det var ju tur. Det var bra. Arslung, Wrecking Ball. Jag vet vad Arshtung betyder. Det betyder varning, eller typ akta. Akta dig för veckinbalen. Ja, det förstår jag väl nästan. Åh! Oh! Oj, oj, oj. Åh! Oh! Nu. Åh! Oh! Okej, okay, second try. Det ringer det här hela tiden, vad händer? Ja, jag tror jag dör. Herregud. Åh, förlåt mitt barn! Inte meningen. Du, tar det lite lugnt va? Tar det lite lugnt! Okej, det går bra. Det går bra. Oj. Det går bra. Kom igen. Okej. Okay. Oj, inte här igen. Vi bara kör! Aj, bra det! Vad är det för fel? Ja, det ringer hela tiden. Det är faktiskt en och samma person. Och det är inte min mamma, jag kan lova det. Men vad händer? Vad händer? Just... Nu är det sista försöket, det kan jag lova er. För jag känner mig lite körd på den där wrecking ballen. Det är så stör när man fastnar så nära på de här, för då... Okej, det går bra. Allting går fint. Allting är inte fint. Kopolinov Sadowski. Saxody. Av Fanatic. Fantic. Och inga kommentarer. Vad snällt. Vad snällt. Av dig. Vi tar det gräsklippare, Erik. Run. Run the hills. Bort med musen, tack. Turn down for what? Turn down for what? Flyg! Gräsklippare, Jocke. Nej, gräsklippare Erik var det nyss. Just det. Okej. Testa det igen då. Jag tror det borde gå, tror jag. I alla fall. Ni sinkade mig! Jaha, jag är halv. Nej, det är det. Vi kan testa någon annan. Vi kan testa Indiana. Indiana Jones. Det här har nästan lite så här Temple of Doom-känslan. Jag lever! I'm alive, bitches! Oj.
Det gick inte så bra. Vi testar hona. Hon har ju, ja just det, hon har ju barn med sig, men det kanske inte är så lämpligt. De får sin livsåktur i alla fall. Okej. Shit, den är snabb. Det kanske inte går i alla fall. Se här. Shit, vad långsamt hon åker. Ja, nu. Åh, nej. Santa Claus, I trust you. And all your friends trust you too. Så ja. Flyg! Santa! Level up här, five. Varför är alla i konstigt språk? Jag vet inte. Vad är favig? Bra, va? Codesto, livello. Livello borde betyda level, antar jag. Kanske. Ben. Jag ser att du bara står där. Vill du ha en kram? Oj, shit. Åker det avar. Trevligt. What? Vad händer med den här banan? Vad är det här? Do not enter. Jo då, det händer nog inget. Go to hell. Thank you. I always wanted to go to hell. Life, death. I guess life. Jag vill inte testa på death. Men du, jag är ju fastnat. Can still do it, bitch. Continue. Ljög inte, de brukar ljuga den där, känner jag. Är lite mörkt här inne, vill ni att jag höjer ljusstyrkan? Jag kan, oj shit, där, så titta, nu ser ni mig ännu bättre. Sword throw, 5. Det var länge sedan, sword throw. Okej, okay. Nice, Justin Saka, baby. Justin Saka! Hur låter en samurai? Jag zoomar! Fick en i alla fall, nej! Jag trodde jag fick en jackpot för en stund, men... Jag har ett jävla obeba. Alltså synd om Justin Bieber egentligen. Jag tycker synd om honom. Eller, inte synd direkt. Men... Hade jag varit så utsatt som han är... Då hade jag nog varit rik. Eller, han är ju inte... Han är lite rik, ja, men... Det är inte därför. Det är inte för att han är utsatt som han är. Va? Master! Behöver man bara kasta på master så vann man. Jaha, vad bra. Third level. Nej, det här är femte banan. Jag tror du inte kan räkna, min vän. A level with spikes, mines and arrows. Då tar vi in i neons, tycker jag. What? Jaha, det var verkligen en bana med spikes, mines och arrows. Impossible av Anne Who I Love. Jag orkar inte ens försöka att läsa. Corre. Yeah. Corre. Minor. En till Wrecking Ball. Jag lever! What? Hur kan jag leva? Okej. Okay. Nu lär jag inte leva så länge till. Shit. Inte bra. Testa en gång till. Om man bara försöker flyga över de där minorna där, kanske funkar. Det gick inte så bra. Flying leg. What? My god. Testa det igen. Försöker flyga över dem där. Det gick. I'm the master of puppets. Kan ni akta på er kroppsdelar? Försöker komma förbi här. Nej! Bra, mitt barn! Du klarar dig. Jag kastar dig för det här. Jag ska nog klara det, ska du se. Pappa klarar sig. Han behöver bara flyga över här lite så här overkligt. Jag lämnar dig här, mitt barn. Hjälp! Testa det igen. Det var kul den här banan. Sådana här banan borde finnas fler av. Om man bara vill så kan man allt. Mitt barn! Du är nog kör den här gången tyvärr. Jag ska ändå kasta dig för det. Varsågod. Du får ligga där så länge. Jag vet inte om du lever eller inte, men... My Barbie girl. Jag vet inte varför jag börjar sjunga på den låten. Herregud. Det är så blodigt. Brutalt. Testa att flyga över då.
Det gick. Det ser man på. Vabbala. Oh my god. Okej, okay, ett sista försök nu då. Hjälp! Här kommer sista försöket. Annars har jag lagt väldigt mycket tid på den här banan och det gillar vi inte. Det är inte kul. Det är shitlade dödsskön. Det är dumt fan. Why do you have to spike all the time? Hårbergs. Nej, inte han igen. Va? En till. Vad betyder HRBRG? Jag vet inte. Det är säkert något jätteobvious och jag känner mig jättedum. Helplines. Elevator. What? Fast. Okej, okay, jag fattar. Let's go fast in there. Okej. Okay. Var det här man skulle åka fort? Okej. Okay. Attention. Fast. You can do it. You can do it. Okej. Okay. Oh shit. Han har inga armar. Jag har inga ben. Men ändå så levde jag. Här var en looping. Trevligt. Åh, hej. Vad händer? Han cyklar med ett ben och inga armar. herregud. Åh, det är bra, man. Det är bra. Ska vi ta sista banan nu? Jag har inte spelat in så länge idag, tyvärr. Rob Swing. Av Alfred Movie 55. Okej, då kör vi. Let's do this. Tagning två. Okej. Okay. Andra försök blir det. Why you do this? Why you doing this? Ah! Okej. Help me! Okej, det går bra. Wait! You tell me to wait! I'm not waiting. Please wait. Please. Subscribe, please leave a comment if you like the video, and as always, thanks for watching. Okej, det där var awkward. Jag ska säga det på svenska istället så att alla ni förstår. Tack för att ni tittade, tack för att ni gillar videon och tack för att ni subscribar till min kanal. Prenumerera. Så ses vi i en annan video. Så hej då!